Jag tror att nätdejting funkar ganska bra. Men det gäller att ha ganska bra tålamod och vara hårdhudad. Jag brukar oftast använda Tinder eftersom det är mest människor där. Det är ju lite tradigt att gå på dejter och så, men det funkar ju till slut. Det brukar inte vara några problem att chatta. Men det kan bli jobbigt när man ska ses. Att det blir stelt eller att man inte har så mycket att prata om. Jag träffade mitt livskärlek på en dating-app. Vi chattade ett tag och sen sågs vi. Och nu idag har vi en sån ihop.